Thank you. Thank you. Thank you. Hej och välkomna till Indien, och jag är uppe i bergen här nu, väldigt nära, ganska nära Neapel, Bhutan, typ mellan Bhutan, Neapel och Bangladesh, faktiskt i något som heter Darjeeling. Och vad ska jag göra här? Jag vet inte, nu är jag på väg och ska dricka väldigt mycket te, för de har mycket teplantage här. Sen så får vi se vad som händer. Det är väldigt mycket trister, så det blir väl lite hur mycket jag orkar stå i kö, så att säga. Men jag ska försöka göra en liten kort video härifrån. Så man får se det här också, så man minns något. Så häng med till några 10-20 minuter i Darjeeling. Så... Jag vet inte riktigt hur jag hamnar, men jag följer ju bara efter Google Map, och det här ska vara vägen ner till tefabriken och Happy Tea Garden ska det heta. Men det känns som jag går typ mitt i hemma hos någon. får se. Vi fortsätter att se om vi kommer ut på någon huvudväg eller något. Eller om vi blir stoppade. Tur att det inte är Rio de Janeiro i alla fall. Så men fortsättning följer. Så, nu så får vi se om jag kommer ut på någon väg här. Så vad spännande. Ska nog gå bra det här. Här har vi huvudvägen, tror jag. Enligt Google Maps så är jag rätt. Så vi bara fortsätter och går. Se om vi får något te i oss idag. Eller om vi händer något annat. Ja, det är vacker vy i alla fall. Väldigt vacker vy. Lokalbefolkningen kollar ganska konstigt på mig. De har aldrig sett, eller har de säkert gjort. Det är många vloggare som har varit här uppe och lekt, youtuber. Frågan är om jag kommer hitta något te här nere eller inte. Det ska vara väldigt nära. Jag tror det ska vara skjulet som är typ, nu ser jag inte ni det, men här någonstans ska det vara ett skjul. Jag tror inte det. Jag tror inte jag har kommit rätt så att. Jag vet inte om det är någon tefabrik här, men det är ju teplantage i alla fall. Så det har man ju se om man kan få en kopp te någonstans i alla fall. Så ja. Men sen så ska jag upp till toppen där uppe. Ja, det blir spännande. Bra, det blir bra för magen här, vet du. Träna lite. Ja, men vi fortsätter och ser vad som väntar här nere i Happy Tea Garden. Alla var glada här. Många skratt och leenden på vägen ner. Så, ja. Träffar man lite mer fler glada indier som ville ta selfies. Men ja. Hade önskat att de ville skjutsa upp mig också. Men det ville de inte. Men.
Jag får ju skylla mig själv. Som gick ner hit egentligen. Så ja, det är bara att fortsätta uppåt. Selfie. Vi kan ta en selfie. Okej. Okay. Are it? Yeah, thank you. One. Okay, one more. Oh, one more. Thank you. Have a great day. Så, ännu en person som vill ta selfie på den berömda och loggaren från Sverige. Det kan man ju förstå. Så, det är svårt som jag ser ut. Helt genomsvettig och röd i ansiktet. Men, ja, vi fortsätter på vandringar i Indien! Så, nu hittar jag tefabriken, Happy Valley Tea Factory. Jag är precis bakom mig här, precis där ni såg i det tidiga klippet. Så där, jag skulle inte, det var ju kul att gå ner och se vyerna och vara lite ensam med och få lite selfies. Men här är tefabriken helt enkelt. Väldigt mycket enklare att gå till än att gå ända ner. Så jag får se om jag ska gå in där. Jag har ju gjort några tefabriker i mina dagar nu, va. Jag blir rutinerad, men jag ska kolla vad det kostar. Och annars kan man ju ta en kopp te här. Här framme kan man ta en kopp te. Så, då fick man lite te här i värmestugan kan man säga nästan. Svart te. Mm. Och så att det var förra årets skörd av te, black tea. Väldigt gott. Då är det dags för mig att åka lite tåg här uppe i Darjeeling. Så ja, det är det jag kommer avsluta den här videon med. Det blir en liten tågresa. Ja, det är en riktig turistresa, så jag ska ju egentligen bara fram och tillbaka. Men det blir en gammal ånglok ska det vara. Så det blir, ja. Det har blivit väldigt mycket tåg på den här kanalen den sista tiden, känner jag. Men det är kul. Så ja, häng med på slutet av denna video. Tåget ska vi åka med, in i dimman. Här har vi ett riktigt gammalt ånglok. Så här ska jag åka någonstans. Så.
då vi stannar till här och ja, låter den vila lite ångloket. Jävlar vad smågigt det är. Och väldigt rökigt. Ja, men ja, nu är vi här någonstans. Ja, vet inte riktigt. Men här ska vi stanna i en kvart ungefär. Ja. Så kan det se ut på en liten turistattraktion i Indien. Ja, fortsätt. Då ska vi gå på igen och oss vidare längst, ja, längst här i bergen, bergskedjan. Så ja, vi får se vart vi tar vägen. Vi ska till något som heter Gom, tror jag heter. G-H-O-M, Gom, Gom. Ja, så ja, det är ju, ja, ja. Vi får se vad som händer i videon. Det är snart slut, tror jag. Ja, ja. Ser här så är GHUM Gom den världens högsta tågstation, säger de. Jag vet inte om det stämmer riktigt. På 2258 meter. Ja, kanske stämmer, jag vet inte. Det känns som det borde finnas någon högre. Någon som är riktigt tåginstitutuast kanske kan kommentera. Så om det här är den högsta tågstationen i världen, men högt upp är det så. Och väldigt, väldigt ångigt från ångloket, om man säger så. Så ja, inte så mycket att hänga i granen här. Ja, en tågstation. Ja. Med lite kiosker, lite foodgrejer. Man kan köpa lite, ja, lite alls möjligt här. Man kan köpa, ja. Ja. Och här har vi den berömda ångloket som jag har, som har kämpat oss upp. Och, ja. Det är kanske här vi ska avsluta vår lilla resa i Indien. Så tack för att ni har följt med. I nästa video så åker vi faktiskt till ett annat, så är jag i ett annat land. Så det här är sista vloggen från Indien. Så ja, kommentera, likea och så ses vi i nästa video i det nya landet, vad det nu kan vara. Ni kan ju kommentera och gissa vad det är, vilket land det kan vara. Så men vi ses nästa gång. Ha det bra till dig!